Hello, now the drums are recorded, 10 songs in 1.5 days, feels good, a little bit tired. Sounds good, it's gonna be good, definitely. So we're happy. Hello everyone. Welcome to Pärlby in Grangärde, Ludvika. Vad har du för? Nej, jag vet inte. Okej. Vad fan, Kärlin? Det här kanske är ganska bra, va? Ja. Det är inte så jävla långt ner ändå. Nej, för fan. Vi kollar på nästa redning. Det är alltid två stycken som inte blir samma. Ja. Nej, när man gör den här grejen. Alla andra blir lika, förutom två cyklar. Ja. Nästan mitt emot varandra. Jag vet inte varför det blir så, men det... Ja. Jag vet inte hur fan jag ska göra det. Om man ska köra trippla, så man kör fem. Samma da, som klicket då, med höger handen och så vänster i mitt emellan. Precis. It's fast songs, slow songs, hard ones and tricky ones, some of them. Ja. Allt annat. Vad fan, kukapparat. Det låter ju bra. Det är en mick på det där, sen är det hårdrock. Ja. Ja. Fanns det kaffe kvar? Åh, kanske. Bra! Fan, jag har inte heller tagit kaffe. Jag gjorde ju det. Det går lite sakta, va? Så jag ska få inte vända brävlar med. Ja, då skiter vi det här. Upp och spöra kärringen. Exakt. Åh, som jag har längtat. Hello friends, this is Civil War. We're at our rehearsal place. See you guys on Saturday at Gräspoppa. Yo! Oh.